Så där, jag välkomna tillbaka. Vi har ju faktiskt nästan hela tiden under den här dagen på något sätt pratat om omställning och transformation och så vidare mot ett fossilfritt och cirkulärt samhälle. Och nu ska vi prata under rubriken just om cirkulära resursflöden, och då blir ju avfallet väldigt intressant. Inriktningen är tydlig naturligtvis, men hur ska vi ta oss dit? Det ska vi prata under den här stunden om. Men först skulle jag vilja visa er en film. Varsågoda. Hur kan vi bli bättre på att återanvända saker och ta hand om våra resurser? Har ditt bolag en lösning som bidrar till ökad återanvändning? Det kan gälla allt från skalbara tjänstelösningar som hjälper privatpersoner att återbruka till omfattande industriella koncept. För världen behöver ju fler smarta lösningar så vi blir bättre på att återanvända prylar som nu bara slängs. Sverige har en avfallshantering i världsklass. Bland annat finns det 586 återvinningscentraler i hela landet som besöks årligen med över 30 miljoner besök. Men vi har en utmaning. För många slänger saker som inte är avfall. Och inom vissa avfallsgrupper är upp till 10% av det som slängs saker som är hela och som borde återanvändas. I en kommun med 1% av Sveriges alla invånare slängs varje år. Du behöver inte tjata om global uppvärmning, jordens resurser hit och dit. Vi vet ju alla att det är väldigt viktigt. Det vi vill ha sagt är att det finns stora möjligheter till lönsamt företagande. För såväl startups som scale-ups. Så har ditt bolag en sån här lösning? Gå in på ignitesweden.org/challenges och anmäl dig för att bli ett av de utvalda bolagen som får den unika möjligheten att besöka våra anläggningar backstage. Och hjälp oss att öka återanvändningen i samhället. Ja, och avfall och återvändning är ju en riktigt het fråga, och jag är så glad att jag har Mikaela och Thomas här i studion. Ni får själva berätta vad ni gör. Thomas Tärnström heter jag, jobbar som avfallsstrateg på Södertälje kommun och jobbar med såna här frågor och liksom ser på hur kan kommunen liksom vara med i den cirkulära samhällsomställningen. Det kan man inte tro, men du har ju ett riktigt roligt jobb, det har vi pratat om tidigare. Ja, jag har ett fantastiskt roligt jobb där jag får jobba med väldigt mycket roliga kreativa projekt, och en del är ju att jobba med det här, liksom, hur jobbar vi med företag för att liksom lösa våra samhällsutmaningar, och där vi i det här projektet har jobbat med Ignite och Avfall Sverige och andra kommunala avfallsorganisationer kopplat till hur tar vi in ny kunskap från startups där vi behöver tillsammans hitta nya lösningar på de utmaningar vi har. Och bredvid dig finns Mikaela som är just... Ja, men jag är projektledare för Ignite Public, som är ett verktyg som vi har utvecklat med Science Parks och inkubatorer i Sverige. Så vi jobbar just med utmaningar hos kommuner, hos regioner, i det här fallet en bransch. Och så matchar vi dem med startups och scale-ups som vi har i hela Sverige. Låter ju jättesmart. Men någon ska ju betala kalaset, eller hur? Och som av en händelse så ska Åsa Hagelin finnas med på länk. Är du det, Åsa? Jajamän, det är jag. Berätta vem du är också så det blir tydligt. Ja, mitt namn är Åsa Hagelin och jag jobbar som rådgivare på branschorganisationen Avfall Sverige. Och vi har en ganska stor utvecklingssatsning där vi försöker att förbättra allt inom avfallshantering för våra medlemmar, Sveriges kommuner. Och det här är ett projekt som vi har tyckt är otroligt spännande att jobba med och därför valde att finansiera. Varför tycker ni det är så spännande? Ja, men om många anledningar, men om jag ska börja med den konkreta anledningen här nu. Vi såg ju den här härliga filmen. Och det var då, om ni hängde med i siffrorna här, 1% av de sakerna som samlas in på Sveriges 586 återvinningscentraler runt om i landet. Som besöks då av 30 miljoner besökare varje år. Det är ju helt fantastiska siffror. Och då kan ni ju tänka er att om 1% kommer in till en återvinningscentral som ni så siffror på. Hur mycket saker blir det då på alla 586 ställena? Det är ju ofantliga resurser. Och de här resurserna som samlas in idag, de går framförallt till återvinning. Och återvinning, ja, det är jättebra. Men ännu bättre är det att återanvända de här sakerna. Och en ganska stor andel av det som kommer in bedömer vi har potential att återanvändas. Men vi måste bara hitta andra sätt att göra det. För idag sker det inte i den omfattningen som det behöver ske.
Mikaela, varför är det så viktigt det här projektet? Det känns nästan som en korkad fråga, men det är roligt att höra när ni beskriver era tankar. Ja, men det är ju, vi har ju fantastiska innovativa bolag i det här landet. Små innovativa bolag, startups och scale-ups som vi benämner dem som. Med ny teknologi, nya affärsmodeller, nya lösningar. Och det är klart att de ska ges förutsättningar att vara en del av de här lösningarna. Och då behöver vi matcha ihop dem och göra dem införstådda med hur ser det ut på återvinningscentralerna. Hur funkar flödet? Var kan startups komma in? Och det kanske inte är en startup som har en teknik eller en lösning. Det kanske måste vara flera startups. Eller man kanske måste gå samman med kommunen, återvinningscentralen och startupbolagen för att skapa en ny lösning tillsammans. Mm. Så det tror jag vi kommer se väldigt mycket mer av efter det här projektet. Men den här nöten har ju legat och värpt länge, va? Det är väl typiskt sånt som man funderar på, hur ska vi lösa det? Ja, men absolut. Och så är det, och det, vad ska man säga, svensk avfallshantering är ju liksom fantastiskt bra kring framförallt återvinning, där vi har jobbat kanske i 30-40 år och utvecklat den liksom materialåtervinning, energiåtervinning. Den är ett innovation som liksom har spridits ut i världen med olika tekniker och företag och så vidare. Och den resan under 30-40 år har ju varit ganska lång, men den har ju varit i små steg med olika liksom, vad ska man säga, läras inom olika områden, och det är ju allt från arbetsmiljöfrågor, hur ska en container utformas, hur ska man kommunicera kring de här frågorna, till andra logistiklösningar. Och all den kunskapen vi har lärt oss under 30-40 år, den kunskapsresan måste vi göra kring återanvändning också, men nu behöver vi göra den på 10 år. Så det är ju liksom, och vi i offentlig sektor kommer inte lösa de här utmaningarna utan liksom näringsliv och akademi, skulle jag säga också. Mm. Men hur har ni jobbat med den här processen? Hur har ni liksom analyserat? Jo, men vi har en process då, och i det här fallet så använder vi faktiskt den här filmen för att paketera just behovet. Och vi gjorde också en behovsworkshop tillsammans med återvinningscentralerna och kommunerna. Och paketerade den här filmen, och så spred vi den till våra inkubatorer och Science Park, till alla små bolag där ute med nya lösningar, och sa hej, vi behöver lösningar på den här utmaningen. Och så fick vi fram en lång lista på startups, och så valde vi ut de 20 som arbetsgruppen i det här fallet kände att de här ska vi bjuda in. Så bjöd vi in dem till återvinningscentralerna och hade möten, och man fick liksom se flödet, och vi hade en diskussion om de här idéerna. Och nu är vi i att designa då möjliga piloter, möjliga samarbeten. Så den bästa idén vann, kan man säga lite grann, eller Thomas? Jag skulle inte säga den bästa idén, för det finns fantastiskt mycket bra idéer här, och det har kommit fram mycket kunskap i det här projektet som även kommer komma i en rapport här senare under våren. Det vi tittade på i de här designade piloten som kommer föreslås här, det är ju framförallt på liksom, vi kollar på innovationshöjd och olika saker, men också på ägarskap. Är det någon som vill liksom äga den här frågan och vara med och betala för det här? Och då är det bland annat en kommun, då, Mölndal kommun, som har liksom redan mer eller mindre signat med en av de här startupserna och liksom kommit till affär. Och där har vi också sett i den här, vad ska man säga, i den här processen där vi har diskuterat och mött där. Dels finns det liksom för oss kommuner, måste vi veta vad händer på liksom företagsmarknaden. Vilka lösningar finns det för att lösa våra problem? Och när vi har haft de här workshopparna liksom i Göteborg och med Sörab och Vafab och det, så är det liksom så nya, liksom så här, vad ska man säga, vi vet inte om de här lösningarna som finns, och då kan inte vi ställa de kraven i upphandlingar heller. Så där behövs ju liksom en matchning mellan de här som har de nya idéerna på våra problem. Så det är ju små saker som sånt bara som vi behöver liksom ta oss framåt. Och där är liksom frågor som kopplar till, i den kommunala världen så är ett halvår ett kort tidsperspektiv. I startupsvärlden är det ett långtidsperspektiv. Mm. Och då är liksom, hur möts vi och gör liksom affärer och tar oss vidare och löser utmaningar gemensamt då? Innan vi går över till Åsa så måste jag bara höra, Mikaela, det måste ju vara många idéer som ni är nyfikna på utöver de 20 företag eller startups som ni faktiskt hade kontakt med. Ja, så är det ju, absolut. Och vi har ju en databas av flera tusen sådana här små bolag. Och i det här fallet så riktade vi oss, det var också någonting som jag tror vi lärde oss, att de startupsen som liksom reagerar på det här, ja, men de tänker att de skulle kunna vara, men alla andra då, som också finns och har innovativa lösningar men som inte ser sig som ett
ett återbruksbostartup eller återvinningsstartup. Ja, men alla de, alltså det är då när vi börjar mixa olika lösningar, kanske från gamification eller annan typ av kommunikationsplattform, alltså någonting annat. Så alla de andra bolagen som inte blev liksom, okej, filmen, det här var någonting för mig. Vad händer om vi drar in dem i dialogen också? Mm. Och då kanske jag hittar något jättespännande. Verkligen. Vilken typ av avfall pratar vi om här? Det är kommunalt avfall, grovavfallet, och det är ju det som kommer till återvinningscentralerna, och det är ju de här prylarna som vi slänger som har ett funktionsvärde och liksom kan leva vidare, där vi vill förlänga livslängden från, och det är allt från cyklar, möbler, husgeråd som vi såg i den här filmen, etc. Liksom. Jag tänker, Åsa, det här är ju någonting som handlar om vanliga konsumenters avfall egentligen. Är det extra viktigt att man fångar det först? Ja, det är väl extra viktigt att man jobbar parallellt med alla typer av flöden givetvis. Men kommunerna har ju en unik situation eller en unik möjlighet, för att antingen direkt eller indirekt så möter ju kommunerna alla oss medborgare, invånare. Och därför finns det ju en stor möjlighet att påverka, och kommunerna behöver underlätta för de här flödena att se till att de återanvänds i mycket större omfattning. Så det är därför jag tycker det är väldigt viktigt att vi jobbar just med de konsumentflödena. Sen självfallet så är det många andra aktörer som måste jobba med de andra flödena också. Mm. Men kommunerna vill och kan och bör ta den här rollen i omställningen. De är en viktig aktör och har en viktig roll att spela i den här globala utmaningen att ställa om vårt samhälle, som det vet vi alla att vi måste göra. Mm. Och inte bara det att de har en roll att spela direkt gentemot invånarna. Vi ser också att de har en viktig roll som en, ja, som en katalysator att underlätta för andra. Och det är ju här det här samarbetet kommer in då, att vi söker samverkan med startups. Vi vill underlätta för startupsen att utveckla nya affärsmodeller så vi går mot en ökad hållbarhet på olika sätt. Och just det här projektet börjar vi ju lära oss. Som Thomas sa innan då, det här är ju en resa som vi är i början på resan. Att utveckla återanvändning så att den blir lika självklar, lika given och bra som återvinningen är idag. Vad är det viktigaste du har lärt dig av det här projektet som du kan ta del till dina medlemmar? Det viktigaste är att man ska testa. Att man måste testa nya saker. Vi lär oss genom att prova på. Ingen visste var vi skulle landa när vi startade det här projektet. Men det är just det som vår utvecklingssatsning är till för. Att vi måste prova nya saker tillsammans med andra. För det var ju faktiskt Thomas som fick idén om att samarbeta med Ignite. Jag kände inte till att Ignite fanns, att de jobbar på det sättet. Och det är det som är så härligt när man, liksom, när man kan gå tillsammans med olika kunskaper och verka fram något nytt genom att vi testar. Så att vi utvecklar ju ny kunskap på det här sättet. Och ja, det är poängen med hela projektet helt enkelt. Vad skulle ni säga är resultatet av den nya kunskapen? Vad är det någonting som vi kanske skulle bli förvånade över, som vi inte visste, vi vanliga dödliga som inte kan allt om avfall? Ja, men en sak som jag tycker är härligt här, vi matchade alltså i mitten av december, och med jul och pandemi och så har vi faktiskt två kommersiella affärer, alltså två piloter för startups med då Mölndal. Det är ju liksom tar död på den här myten av att offentlig sektor skulle vara långsam, för här händer det ju grejer. Och sen är det ju spännande nu att det är nu vi kommer till görandet. Alltså vad händer nu när vi gör de här piloterna, de här samarbetena nu under våren, under året? Vi kommer ju lära oss jättemycket och se ringa på vattnet när vi faktiskt samarbetar med startups och återvinningscentraler på det här sättet. Så att jag tänker om ett år när vi har följt de här piloterna så kommer vi ju nog också kunna se ytterligare lärande som Åsa pratar om. Men det är ganska intressant hur gången går här. Nu kom ju idén från dig och du jobbar ju för kommunen. Är det det man ska förvänta sig av att det är kommunen som ska agera? Nej, jag tror det kommer initiativ från olika håll sådär. Och liksom det jag tar med mig från det här projektet och många av de, vad ska man säga, utvecklingsprojekt som vi jobbar med att lösa samhällsutmaningarna, det är att hitta lösningar tillsammans. Offentlig sektor, ska vi liksom, vi har ganska ambitiösa liksom klimatmål, andra mål inom olika delar. Vi kommer inte nå dem utan näringsliv och akademi, och där måste vi liksom hitta de lösningarna. Och det är det liksom hela Science Week är för, att diskutera de här liksom idéerna
idéerna. Hur kan liksom Triple Helix med liksom akademi, näringsliv och offentlig sektor jobba ihop för att driva liksom den cirkulära samhällsomställningen till ett hållbart? Ja. Men när man använder det här då i praktiken, hur kommer jag märka skillnad om det här skulle bli verklighet då om några år? När jag åker till en återvinningsstation, kan man uttrycka det i de termerna? Ja, men jag kan svara så här, Mattias, det här projektet har varit lite unikt mot en del av era tidigare projekt, för vi är ju initiativtagare till det här, vi kommuner som har den här utmaningen och där, men det som varit lite unikt med det här är att vi kanske inte har lösningarna. Nej, men liksom, det sker ju mycket återanvändning utanför kommunens regi. Det gör jag allt. Liksom. De handlar på handelsplatser, köper och säljer på Blocket och så vidare. Och där det finns aktiviteter där. Och vi vill ju uppmuntra ännu mer sådana att liksom, lösningarna är ofta innan oss. Så det är liksom det jag tror vi kommer se i det här är att, vad ska man säga, återanvändningen kommer bli mer populärt i samhället. Vi ser ju att liksom, den delen av handeln växer med 10% idag, medan vanlig handeln växer med 2-3%. Alla stora företag vill vara i den här spacen, i det cirkulära, hur tar vi oss dit? IKEA har sagt att de ska bli cirkulära till 2030 och så vidare. Och där tror jag det vi kommer se är att lösningarna kommer komma mer om etablerade företagen. Det måste bli lika naturligt när du köper till exempel en bokhylla på IKEA, när du är inne på deras hemsida och tittar, att du kanske får upp också. Du kan se en begagnad likadan bokhylla finns 1,7 kilometer härifrån för 49 kronor. Och där har ju också företagen en affär också på andrahandsmarknaden och se till att de här produkterna har ett längre liv där de kan sälja kompletterande produkter och visa sina kunder att våra produkter är eftertraktade på liksom över lång tid. Mm, vad spännande. Vad är nästa steg för Ignite då? Ja, men vi vill ju naturligtvis skala den här Ignite Public-processen till fler, jobba med fler kommuner, fler science parks i vårt land som ska kunna jobba enligt den här metodiken, det här verktyget. Och vi vill ju naturligtvis att startups ska vara en naturlig del i offentlig sektorns leverantörsnätverk. Alltså det ser vi ju, startups, de nya innovationerna, de nya teknikerna, de ska vara med där. De ska vara med när vi gör upphandlingar. Det ska vara, klart vi ska ha det senaste. Vi ska ju bara se till att de här kommer in i rätt tid för att möjliggöra det. Åsa, slutligen, det här måste ha gett mer smak. Ja, men absolut. Vi håller på med många olika projekt parallellt, som Thomas var lite grann inne på, för att just öka resurseffektiviteten överlag när det gäller våra flöden. Och det här ger absolut mer smak. Det ska bli så spännande att se vad de här designade startupsprojekten kan leda till. Det ingår inte i projektet, utan projektet slutar nu genom att vi har vaskat fram ett par stycken exempel. Men sen får ju tiden utvisa hur det här går och hur vi kan jobba mer. Och vi hoppas ju att vår rapport som kommer under våren ska vara en inspiration och ge idéer till kommunerna att sätta igång och göra på egen hand också. Så ja. Lärandet fortsätter, ja, absolut. Jag är så nyfiken. Kan du vara lite mer specifik när vi kan ta del av den här rapporten? Kan du bara säga under våren, eller? Ja, men absolut. Under början av våren. Projektet slutar i och med februari slut, eller kanske lite in i mars. Den här pandemin har gjort att vi har fått förlänga tidsramen lite grann. Men vi är ganska snabba på att publicera våra rapporter, så att snart kommer den. Och sen får vi se på vilket mer sätt vi ska publicera resultaten utöver rapporten. Mm. Det har vi inte riktigt bestämt än, men vi återkommer. Spännande. Tack så mycket, Åsa. Någonting ni vill lägga till innan vi knyter ihop säcken? Men jag hoppas ju att vi nästa år, då är vi här med ett gäng startups och återvinningscentraler och kommuner som exemplifierar vad vi har gjort. Såklart, spännande. Och kanske också lite bredare perspektiv företagen. Hur ska till exempel ett textilföretag bli mer cirkulärt och så vidare? Hur, Thomas? Absolut, och jag ser också liksom det här hur startupsen kopplar ihop med liksom större företag kopplat med offentlig sektor också. Och att vi har ännu mer exempel att visa nästa år. Ja, the sky is the limit, eller hur? Absolut. Tack så mycket för nu, Thomas och Michaela. Och vi kommer strax tillbaka, men jag tänkte att ni under tiden också ska få höra på mer kring inkluderande hållbarhet och det uppkopplade samhället. Det innebär rätt mycket med det också. Varsågoda.